Vi hade tänkt att rikta ett par väl valda ord mot Ola, och ska vi kunna göra det så behöver vi ju faktiskt ha Ola uppe på scen också. Så välkommen upp, Ola. Nej, det var absolut inte självklart att jag skulle börja på Polishme, utan 1971 på en söndagmiddag på hösten så sa pappa att något jävla familjeföretag ska jag i alla fall inte ha. Och det uttalandet satte sig ganska tydligt i mitt minne. Så att, visst, jag tror jag jobbade sommarjobb på firman 72. Det tror jag. Men därefter var jag inte överhuvudtaget på företaget. Och vi diskuterade inte mycket företaget hemma heller. Jag anställdes som controller, som ekonom. För det behövdes verkligen. De visste inte hur man skulle räkna. De hade glömt bort det lite grann på vägen. Men så jag var controller och springpojk. Substitut på transportavdelningen. Hade hand om att sortera in papper i korrespondansarkivet och så vidare. 1981, när jag då verkligen började, så var det 42 anställda och 45 miljoner i omsättning. Så firman var betydligt mycket mindre. Ola är ju min chef. Ola är rättvis. Han är ibland rak och lite hård. Men inte på ett negativt sätt. Han är väldigt tramsig. Men han är också väldigt bra. Ja, men jag skulle beskriva Ola som en väldigt generös och trevlig människa med mycket auktoritet och pondus. Men samtidigt väldigt varmhjärtad och vill alla väl. Och som vd skulle jag säga att en av hans största styrkor är att han är så analytisk och kan på ett effektivt och snabbt sätt liksom ta en situation eller siffror och analysera dem och ta ett beslut på det. Ola är väldigt generös, snäll, rättvis skulle jag vilja säga, och envis. Men det är nog ett släktdrag som vi alla har fått ta del av, envisheten. Pappa kom efter nyåret 96-97 och meddelade att i mars så tar du och Lars över som vd och vice vd, för då ska jag sluta. Det var hel hand. Alltså jag var 40 år gammal, jag hade jobbat där i 15-16 år. Jag hade gjort väldigt många olika saker. Utöver att ha varit ekonom så hade jag hand om det juridiska, jag hade hand om till början med personalfrågor. Jag hamnade som försäljningsansvarig i Benelux och Frankrike när jag gick in genom Hugos dörr vid fel tillfälle. Och sen efter det hamnade jag på inköp. Så att jag hade ju en minst sagt gedigen bakgrund. Och med ungdomligt oförstånd, precis som G3-arna har nu, så tror man att man kan allt ju. Men det kunde inte jag heller. Alltså den som slutar att lära sig är det synd om. De trodde att de visste mycket och så tror väl säkert vi också. Skillnaden är att vi försöker vara ödmjuka inför uppgiften. Det är ett stort ansvar som vi tar på oss. Sen har vi fördelen av att vara 5 stycken. Ola och Lars var ju bara 2. Så att vi borde ju ha minst dubbelt så mycket kunskap jämfört med dem. Jag tror ju som mina bröder att vi tror inte vi vet. Nej, vi kan olika saker. Helt övertygad om att gruppen kan mycket. Men inte allt, för det är ingen som kan allt. Ola, eller Lauban, som man säger i Kina, för högsta hönset. 28 år har gått hur fort som helst. Men det har nog känts som en evighet ibland.
Precis som det ska vara när man har åkt den absolut bästa berg- och dalbanan i livet. Det finns inte mycket du inte har gjort, i alla fall inte enligt dig själv. Nej, vad bra blev det också. Maskin är kanske en av sakerna som du inte har gjort eller kört på firman på Polykemi. Så man får nog ge dig att du är en av de mest erfarna med bredast kompetens av oss alla här inne. Trots att det finns de som har varit här längre än dig. Eller hur, Marie? Eller Holmén, var är du? Ja, snyggt. Hallå. 1984 började du resan som the intern som bara skulle göra exjobbet. 84? Ja, nu årtalen tar vi senare. Det var 1981 jag började innan Marie. Det blev snabbt 97 då du och Lacke fick den stora äran att ta över från pappa Hugo, vår farfar. Från 1997 till 2026, 28 år som vd, så har du inte bara styrt skeppet Polykemi som blev flottan Polykemi Group genom ur och skur, men också genom en finanskris, en IT-bubbla, vår egen Irankris, en liten pandemi, en Trump-kris och snart en eventuell G3-kris. Den som lever får se. Vad som skiljer de olika kriserna, åtminstone de som vi än upplevt, är att trenden inte varit direkt positiv på marknaden. Men du och Lacke, tillsammans med alla fantastiska medarbetare som är här idag och inte här idag, har vi lyckats att ro båten i hamn, men också med bravur och aldrig med några röda siffror när året var slut. Bara det är en fantastisk bedrift i sig själv, men att dessutom ha gjort det genom alla kriser är väl ändå värt en stor applåd. Jag säger här nu att nu säger vi emot oss själva, men resan du gjort från 1982. Marie, 82 eller hur? 81. I vilket fall som helst, när du var här 82 så var ni 42 anställda och omsatte 45 miljoner. När du blev vd 97 så omsatte ni 267 miljoner och var 100 anställda. Idag så omsätter vi 1700 miljoner. Det vill säga 1,7 miljarder för den som kan räkna snabbt. Och vi är idag ungefär 400 anställda världen över. Det är någonting som du och Lars ska vara otroligt stolta över. Ni klappar på fel ställe. För fortsättningen det är någonting ni ska vara stolta över att ni har gjort tillsammans med så många som sitter här inne idag. Det är nu ni ska klappa. Framöver så hoppas vi att du kommer njuta av resor, golf, så länge han inte spelar med mig. Och undantaget, det är ju faktiskt det du har döpt ditt nya kontor till. Du kommer samtidigt få lov att fortsätta vara en stor del av företaget och fortsätta din resa på Polykemi tillsammans med oss alla här inne och förhoppningsvis några nya som senior advisor. Jag skulle vilja att alla ställer sig upp och ger Ola ett riktigt stort skånskt trefallet leve. Hipp hipp, hurra!
Hurra! Hurra! Som vi har för avsikt att fungera precis på samma sätt som Hugo gjorde till oss. Nämligen att finnas där till hands för att kunna bli tillfrågade. Inte för att vi ska ta beslut. Det kan vi ta gemensamt i så fall. Men vi ska finnas till för att kunna hjälpa G3-orna och övriga organisationen om där är några frågor som de känner att de behöver dryfta med oss. Och som trots allt har längst erfarenhet. Där står ju på ovanför dörren att jag är på undantaget. Där bor jag nu. Jag har ju knött in det mesta jag hade i det lilla rummet. Tidigare i veckan, på ditt sista styrelsemöte som VD, lämnade vår styrelseordförande Torbjörn över en tavla som har illustrerat din karriär och vad du har åstadkommit under alla dessa år. Denna tavla kommer du nu kunna sitta och beskåda och njuta av tillsammans med en riktigt fin rom från ditt favoritmärke A.H. Riise i en egen flaska i en specialdesignad etikett bara för dig. Citatet på etiketten beskriver Ola på ett väldigt bra sätt och det lyder så här. Precis som en fin rom kräver ledarskap tid, tålamod och passion. Du har visat oss hur lokal styrka är en väg till en global framgång. Med vision, mod och hjärta har du alltid gått för guld och lett oss mot nya horisonter. Detta skålar vi för dig, Ola. Stort tack för allt under dessa år. Njut av ditt livsverk som är förevigat av Jennifer Saxell på tavlan tillsammans med en riktigt god rom. För det är du värd. Ola Hugosson. Alltså jag vill ju gärna ha en replik på alla osanningarna som är sagda här. Men eftersom jag inte får så tack så hemskt mycket. Utan er alla och alla era företrädare. Det hade inte varit här. Vi hade inte gjort det vi gör. Jag hade definitivt inte stått här och varit så stolt. Tack. Tack. Jättemycket tack. Ett sista råd eller förslag till G3-orna här, nästa generation, det är väl egentligen att återupprepa det som jag har sagt tidigare. Nämligen att delegera, kontrollera och följa upp. Och tro inte att ni kan allt, för det kan ingen. Men ni har lyckan av att ha både mig och Lars i bakgrunden och alla andra övriga medarbetare som finns i organisationen. Så det kommer att gå bra.